Hallå, Alex från Tyre Sports här. Då ska vi ta en titt på Mohawks Floor Tiles Expand. Det är 10 plattor, 2,1 kvadratmeter. Då tar vi upp den här. Det är enkelt att montera upp. Det är bara att trycka plattorna mot varandra och trycka till. Det är också lika lätt att ta isär. Det är bara att riva isär. Den ser ut att ha öglorna i botten. Här får alla plattor monterade, men du kan ju självklart bygga ut i all oändlighet.